Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen började vi att grundligt gå igenom förhöret med Boris, som Boris äntligen fick lämna till mer intresserade poliser än vad Palmeskenutredningen tidigare visat. Det är alltså mycket detaljerade uppgifter som finns i materialet, och denna gång så frågar i alla fall förhörsledarna om intressanta uppgifter som Boris redan lämnat sedan länge. Vi tar direkt vid där vi slutade förra avsnittet. Sedan övergår förhöret till att gå igenom Erssons anteckningar som skulle ha kommit in den 7 oktober 1996, vilket då skulle ha varit efter det sista handskrivna meddelandet som finns i detta dokument. Ersson kommenterar sina egna anteckningar om den militära operationen med kodnamn Hammer som handlade om mordet på Olof Palme. Som alltså skulle ha planerats i Johannesburg och i Europa. Även här reagerar Ersson över att han sa Europa och inte Sverige. Det här blir såklart väldigt viktigt när man tänker på att det var i Europa som mordet planerades och inte i Sverige. Det var ju nämligen på Kreta som det infiltrerades bland paret Palmes vänner Antosa och Theo. Sedan redogör Ersson för sina anteckningar om att det var Craig som planerade mordet och att han haft en långvarig och nära kontakt och var informerad i svenska förhållanden och att Craig och säkerhetstjänsten i Sydafrika förstod att Palme låg bakom stödet till ANC, vilket belägger det starka politiska motivet. Det förstår även Ersson i sammanhanget. Vidare diskuteras ännu en gång Rians uppgifter och om han var medlem i gruppen, att Craig var chef och att det handlade om att göra operationer ute i världen. Även att man skulle ha observerat Palme i veckor innan. Ännu en gång stångas Ersson med tankarna om Rian varit med och planerat eller inte. Det är fortfarande så att det rimliga handlar om att Rian skaffade fram mordvapnet och på så sätt var inblandad, men inget mer. Att Ersson sedan går igenom sina anteckningar med att observationer kring Palme och att det skulle ha varit svenskar som bevakat Palme blir helt rimligt om man förstår att Stebehindövningen på kvällen var det som låg bakom övervakningen av Palme. Den delen vet ju tyvärr inte Ersson om vid denna tid och kan därför såklart inte redogöra för och väga in. Märk väl vad som sedan tas upp. Rian har alltså berättat för Ersson om att Craig var i Stockholm, men höll sig i bakgrunden, men även hur Ersson då hade blivit förvånad när han läste i tidningen att Craig hade bott på hotell i Stockholm. Den uppgiften om att Craig bodde i IPAs lokaler för internationella poliser. Där 2 poliser faktiskt hade sett Craig, som vi läste i en tidigare artikel i Expressen.
Vidare blir det rörigt kring vad Rian verkligen har sagt och hur Ersson har tolkat sina anteckningar. Men det finns inslag av att svenska kollegor skulle ha varit inblandade i förberedelsejobbet och att en kvinna skulle vara chef. Här menar jag att det handlar om Mantosa och Theo från Kreta, eftersom Rian inte alls nämner något om Kreta i detta sammanhang. Förklaring kommer i princip i nästa steg, när svenskarna informerade Craig om Palmes rörelser, några individer där samarbetade. Tills vidare utgår jag fortfarande ifrån om att det handlar om Theo, men jag vill även här lägga till att det kan mycket väl ha varit så att Craig via sina kontakter inom IPA även hade möjligheter att infiltrera enskilda poliser som polis själv. Men vi återkommer till dessa tankar framöver. Ersson själv resonerar väldigt klokt i detta, med att han aldrig skulle kunna tro att svenska poliser varit delaktiga i någon komplott mot landets statsminister, vilket även är min möjligen naiva, men absoluta grundläggande utgångspunkt, innan någon bevisar motsatsen. Om sedan några enskilda individer har blivit lurade av en superspion av Craigs kaliber, finns det fortfarande möjlighet att väga in. Ersson redogör vidare för hur Craig lyckades att stjäla pengar från IUF, för att han förstod precis hur allt gick till. Att det var pengar som just gick till Daisy Farm genom att Craig sa att de utbildade anti-apartheid-människor där. Hoppas verkligen att alla förstår hur smart denna superspion är och på vilka sätt som han har lyckats infiltrera och bedra. Det är nämligen det som gör att man kan dra andra rimliga slutsatser kring hur det gick till när de lyckades att avrätta Palme på öppen gata i Stockholm en kall februarinatt. Sedan kommer en anteckning om hur mycket pengar som Craig skulle ha stulit, även om summan föder en hel del osäkerhet. Men det handlar i alla fall om att Craig och Johan Coetz skulle ha stulit pengar för rent privata ändamål. Med tanke på hur Craig har beskrivit IUFs inställning att verkligen göra av med pengar för att få nya, så är det väl inte orimligt att anta att Craig och Johan rofade åt sig så mycket de kunde. Det fanns ju konton som inrättades för att kunna gå utanför IUFs vanliga uppdrag. Vidare handlar det ännu en gång om vilken insikt som Rian hade i Craigs och Longrets ekonomi och var pengarna fanns. Självklart måste Rian ha känt sig otroligt rädd för vad Craig kunde göra, eftersom Craig visste om vad Rian måste ha känt till. Det blir sedan intressant igen när uppgifter om Grekland kommer tillbaka. Denna gång är det alltså Peter Castleton som är Dom Kochs vän och som vi tagit upp tidigare i artiklar. Även Peter Castleton knyts till lyxbåten i Pireus, och Ersson lägger även till att Mario Rixi skulle vara inblandad i den, eftersom han ska ha varit en central figur när det gäller mera civila smuggelaffärer. Vidare blir det diskussioner om Anthony White och vart han nu befinner sig, vad han gör och om att Craig och hans byggprojekt faktiskt skulle kunna ha med Anthony att göra. Det finns alltså möjligen fortfarande kontakter och projekt ihop mellan gärningsmännen efter mordet på Palme. Vanligt bland de som har delat brott ihop tidigare. Det finns ett band som knyter ihop dem för att se till att inget avslöjas, vilket i just detta fall varit avgörande när de båda har fått slippa gå i fängelsekort. Sedan blir det mycket intressant igen. Den uppgiften vi har tagit upp tidigare. Det är nämligen när Ersson kommenterar sin anteckning om att Palme fick pengar via Craig, svarta pengar. Ersson förtydligar att det skulle ha handlat om en kontakt mellan Craig och Palme och en konflikt som gällde pengar, att lägga sig till med pengar. Ersson själv kopplar detta med Harvard-affären. Men när man väl förstår hur Craig infiltrerade paret Palmes vänner på Kreta, och man i programmet om Kretas vänner förstår att Theo gav ett ärvt hus till Palme i samband med att han blev hedersmedborgare i byn på Kreta i september 1985, så kan man mycket väl förstå att det kan ha varit det här som Rian pratade om. Som innebar att superspionen hade en hållhake på Olof att nyttja i något sammanhang. Speciellt som det var så aktuellt med Harvard-affären vid tiden för mordet. Att Olof Palme skulle ha fått pengar via Craig, svarta pengar, som skulle kunna ha något med Palmes skumma vapenaffärer att göra, finns det ju även en möjlighet till. Men om Palme skulle ha misstänkt någon koppling till Craig via Theo,
så borde han varit mycket försiktigare än att boka ett kort möte med Theo när Lisbeth var med. Palme hade rimligen inte heller då accepterat en samtidig övning om det fanns misstankar om att allt inte skulle gå bra. Här behöver man vara väldigt försiktig med vilken hotbild som olika personer kan ha för att de skulle kunna ana olika faror. Vi återkommer till dessa resonemang framöver. Vidare blir det tydligt att det var Anthony White som höll i vapnet och Craig som gav ordern att ta ut Palme, vilket menas att döda honom. Ännu en gång kommer planeringen på Daisy Farm upp och den tredje kraften, som bland annat handlade om att åstadkomma konflikter mellan olika svarta grupper. Ersson berättar att det ofta var så att olika anti-apartheidgrupper kom igång i kravaller mot varandra och att de i flera fall var startade av poliser som köpte svarta agenter som utgav sig för att vara från olika grupper, orsakade skada och sedan drog sig undan. Detta förklarar mycket i hur polisen arbetade för att skapa motsättningar. Man kan nästan se det som infiltration och gerillakrigföring. Som vi tog upp i tidigare delar fanns det även så kallade askaris, som var hotade till fångatagna personer som fick välja att arbeta för regimen mot att de fick leva. Vidare redogör Ersson för den så kallade Need to Know Chain som ska ha fungerat hela vägen upp till försvarsministern Malan. Här kommer alltså uppgiften som Ersson redan skickat till Palmeskenutredningen och som Danielsson låtsas som han inte vet något om när han förhör Craig på plats i Sydafrika senare. Rimligen ett av alla exempel på vad för information som en person redan borde ha, men låtsas inte ha, vilket avslöjar vilken agenda de redan har. Sedan handlar det om allt som man har tjänat pengar på, som smuggling och annat, och som polisen och Craig varit inblandade i. Nu kommer även Mario Rixi tillbaka i diskussionen när det mer handlar om vad han spenderade sina pengar. Hos Tom Clark. Samma person som skulle ha fått en stor summa när Craig köpte sin plats nära honom. Även Dirk har nämnt Mario och sedan skall det visst ha varit någon annan som tagit en väska med pengar när Craig var tvungen att fly från Europa. Vidare handlar det om Peter Castleton igen och Jarsten i Pireus i Grekland och att det var stulna pengar som betalat den samt att det var Peter Castleton som låg bakom sprängningarna mot ANCs kontor i London. Sedan blir det en diskussion om Hammer Unit och det kan vara det som Ersson blandar ihop med Hammer som var kodnamnet för mordet på Palme. Det kan ju vara så enkelt att Rian var inblandad i The Hammer Unit eftersom det var hemma på hans farm som det planerades, men att han, i operation Hammer, bara skaffade fram mordvapnet. Rian har själv uppgivit att han ofta bara gjorde bakgrundsarbete inför, vilket skulle kunna handlat om just att skaffa fram vapen i Palmemordet. Vidare beskrivs mer om mordet på Matthew Gagnew, som Ersson även hade med i sina filmer. Ersson nämner sedan några maskerade namn som ska ha varit knutna till ANC, innan Ersson börjar prata om de personer som han hade direkt kontakt med för att kunna genomföra det han gjorde i Sydafrika. Sedan kommer en lång lista på namn och vad Ersson har för uppfattning om dessa, så vi kommer att läsa upp dessa som en sammanfattning eftersom det är så viktigt att förstå vilka roller alla dessa har haft och hur mycket som Ersson hört om dessa nere i Sydafrika. Det är nämligen väldigt avslöjande när det exempelvis kommer till Bertil Wedin. Ja, inledningsvis då så frågar jag dig om en person som heter Johan Coetz. Om du är snäll och berättar för mig det du vet om honom. Ja, han var chef för säkerhetstjänsten i Sydafrika. Han var överste och han var Craig Williamsons chef när Craig var spion i Europa. Jag sökte upp Johan Coetz, fick inte träffa honom personligen för han vägrade, men jag pratade i telefon med honom och han arbetar nu som någon sorts militär utbildningschef på en militärskola i Sydafrika. Han var väldigt ovillig att överhuvudtaget kommentera någonting. Var? Vilken skola? Vet du det? Inte i huvudet, men det var en liten stad. Jag hade tänkt åka bil från Port Elizabeth och upp till Johannesburg, vilken är en ganska lång väg och där, en bit norr om Port Elizabeth, finns det en stad. Det där kan jag lätt plocka fram, inte nu i huvudet, det blev ju aldrig av för mig.
Jag flög istället och han vägrade. F. Något ytterligare när det gäller Johan Coetz? E. Jag tror att han är en central figur i Craig Williamsons och regimens fulaste affärer på 70-talet. För att när det sprack för Craig Williamson, också som ett tecken på betydelsen av det här, så kom ju Johan Coetz upp till Europa för att försöka pressa Lars-Gunnar Eriksson att samarbeta med dem under en period. Alltså skulle man få till samtal med Johan Coetz. Jag har däremot inte hört någonting som skulle binda Palme med honom eller tvärtom. F. Du tänker då på Palmemordet? E. Ja. Det har jag inte hört. Jag har inte frågat heller. En kort kommentar här är att det ju finns uppgifter på att Johan Coetz var delaktig i att hota Lars-Gunnar efter att Craig blivit avslöjad. Om det var en bidragande orsak till att Lars-Gunnar inte mådde bra efter hela den skandalen kan ju rimligen ha berott på det. Man lekte helt enkelt inte med en chef för sydafrikanska säkerhetsagenter. F. Vi fortsätter med en som heter, och som vi tidigare har nämnt i förhöret, om du är snäll och gör en sammanfattning om den personen, Dirk Coetz. E. Ja, han var tidigare polisman och blev chef för den hemliga basen på Vlakplass där man sysslade, och han blev alltså chef för de morduppdrag och den mordverksamhet och terror som de gjorde. Han är alltså en föregångare som chef där före Eugene Doncock. Sen när han blev angiven av en av sina underlydande, så flydde han och erkände och pekade ut de här verksamheterna och fick på det sättet skydd av ANC. Så nu är han en av ANCs, vad ska man säga, vittne i olika sammanhang, bland annat mot Doncock. Han har bytt sida väldigt lämpligt. Jag skulle vilja kalla honom en sån här riktig, ja, en psykopat, en trevlig, välgymnastiserad stilig man som utan att blinka kan ha ihjäl folk och sen vad det verkar, inte känna någon djupare ångest för det. Vi hade det ganska trevligt. Jag umgicks med honom rätt mycket och det obehagliga var just det här att det inte fanns någon ångest bakåt. Vad jag kunde se. Ja, en sån där mördarmaskin. F. Ja, vi går över till Eugene Doncock. E. Eugene Doncock har jag själv aldrig träffat, men han var ju den som efterträdde Dirk Coetz som chef på Vlakplass och efter vad det verkar, har bedrivit den här terrorn i ännu högre, större omfattning och dessutom sysslat mycket med ren kriminell verksamhet. Han är ju dömd för massor av såna här saker. Jag har ingen egen, närmare kunskap om honom. F. Ja, vi går över till Rian Stander som du också tidigare har berättat en del om. E. Ja, Rian Stander kommer ur de här boerkretsarna. De här högergrupperna i trakten av Pretoria ute på landsbygden och har arbetat för Craig Williamson, är gammal god vän med Dirk Coetz och har sysslat med, som jag uppfattar det, så har han sysslat mycket med bakgrundsarbete inför olika mord och liknande saker, alltså telefonavlyssning, spaning, den sortens verksamhet. Nu är han en frilansande säkerhetskonsult som bygger upp rika människors säkerhetssystem och företags säkerhetssystem. F. Peter Castleton. E. Ja, han är ju en av de här som arbetade för Craig Williamson med bland annat Daisy Farm som bas. Jag har inte träffat honom själv heller, utan det här är vad jag har hört berättas, att han är en kallblodig mördare, att han har en del alkoholproblem och lever lite. Det har inte gått så bra för honom i livet sedan dess. Att han var med och organiserade bombattacken på ANCs kontor i London. Att han har sysslat med stölder och smuggling och annat samarbete. Är kompis med Craig Williamson. F. Maskning. E. Den känner jag inte till. F. Anthony White. E. Ja, en rhodesier som var elitsoldat, jägare, smugglare, som efter Rhodesias sammanbrott, alltså den regimen, kom till Sydafrika och också har nära kontakt med Craig Williamson, och jag har själv aldrig haft kontakt med honom, men man har beskrivit honom som en sån här, en hård man från börsen, alltså en elitsoldat som kan, en farlig människa. F. Paul Asmussen. E. Jag har bara hört hans namn nämnas, som en av dem som var inblandade i mordet på Palme, att han skulle ha varit i Stockholm då. Jag har inte hört eller frågat mig för något närmare om vem han är. F. Maskning. Det var ett namn som jag själv inte har hört, men som jag. En person som jag har hört nämnas utav en av de andra svenskarna som det var en svensk,
vad heter det, biståndsarb. Eller valkontrollant som var i Sydafrika som ringde upp mig faktiskt och ville tipsa mig om den här mannen. Han skulle ha varit en högre officer inom säkerhetstjänsten och kunna ha konkreta bevis i samband med mordet på Palme. Jag har själv. Anders Hasselbom har försökt pumpa mig på om den här mannen skulle kunna vara någon av mina källor och han har då sagt att var din källa, din främsta källa en högre officer inom säkerhetstjänsten. Och jag antar att det är den här mannen som syftas på, för jag har själv inte gjort några efterforskningar. En kommentar här är att Hasselbom alltså har pumpat Ersson på information om sina källor, vilket verkligen avslöjar att mörkläggarna ville ha reda på vilka som Ersson pratat med i Sydafrika. Med tanke på hur mycket Hasselbom och Kjellberg arbetat ihop, så är det inte så svårt att dra slutsatsen om att det var de källorna som Kjellberg skulle ha koll på när han skickades ner till Sydafrika för att bevaka sannings- och försoningskommissionen efter att DKK-bomben briserade. Ni vet Kjellberg som arbetade på Säpo under mordnatten och vägrade på Gunnar Walls blogg uppge vad han gjorde under natten eller kunde förklara vad andra Säpo-personer pysslade med. F. Bertil Olof Wedin. E. Jag har bara hört, läst i media om honom och hans liv på Cypern och så, men han är inte nämnd i några sammanhang för mig av folk i Sydafrika. Precis som i Kalla fakta-avsnittet så är Bertil Wedin bara framlyft i svenska tidningar. Det finns absolut ingen information om Bertil från de som vet vad som hände på Sveavägen nere i Sydafrika. Här borde verkligen Stocklassa ha tagit sig en ordentlig funderare innan han flyger till Cypern och målar ut Bertil som en mellanman i ett svensk statsministermord. F. Craig Williamson. E. Sydafrikas främste spion och agent i modern tid, infiltrerade anti-apartheidrörelsen och även delar av svensk bistånd och svensk socialdemokrati. En intelligent och charmig person, stor och tjock och frodig. Gift med en trevlig läkare, 2 söta flickor, en man som jag aldrig skulle tro var inblandad i våld och mord och grövre kriminalitet. Jag träffade honom under en lång eftermiddag och vi pratade och vi skildes. Men med en väldigt trevlig stämning oss emellan, bortsett från själva ämnena, det vi pratade om, så jag kan förstå att folk har blivit lurade av honom. Ja, jag vet inte hur jag ska beskriva honom mer än så. En av de värsta, falskaste personer som, måste han ju vara, va? Men det är inte det intrycket man får, när man träffar honom. F. Kan du säga vilka han har knytning till, i de övriga som vi har räknat upp här? E. Ja, Johan Coetz var ju hans chef. Dirk Coetz och han har varit kollegor och tror jag, vänner, men är numera kraftigt ovänner. Eugene Donkock, jag vet inte vad Craig Williamson har för direkt knytning till Donkock. Vi har inte pratat om det. Jag har inte frågat om det. Rian Stander har jobbat direkt under, alltså i Long Reach som var Craig Williamsons bolag. Peter Castleton, en mycket nära vän till Craig Williamson och var också en av de agenter som förberedde sig på Williamsons Daisy Farm för att göra attacker. Har jag faktiskt inte kommit i kontakt med det namnet. Anthony White är ju en gammal kompis till Craig Williamson, också i det här gänget kring Long Reach och Paul Asmussen. Den enda uppgift jag har om honom är att han skulle ha deltagit i mordet under befäl av Williamson. Överstemaskning har jag inga egna uppgifter om och ingen kunskap om anknytning till Williamson. Inte heller Wedin, faktiskt. Annat än att jag har hört talas om att Wedin skulle ha varit inblandad i bombningen på ANCs kontor i någon sorts underordnad kapacitet där. Men jag tror jag har läst det i någon tidning, så det är ingenting som jag har från någon insatt källa. F. Ersson tillfrågas också och ombeds med egna ord beskriva om hur han anser att trovärdigheten är i de uppgifter som Rian Stander lämnat till honom angående mordet på Olof Palme. Ja, jag blev väldigt tagen när han började prata och när han dessutom var förmedlad så att säga, kontakten förmedlad av en av de centrala personerna inom den gamla regimens mordkommando, Dirk Coetz, och när hans uppgifter var så pass konkreta när det gällde namn på människor och annat, så kände jag väldigt starkt
Att det här är alarmerande och det verkar som om det kan finnas något i det, och det var därför jag snabbt tog kontakt med svenska ambassaden och Pierre Schori i Sveriges regering. Och Dulla Omar. Sen har det varit så mycket krångel med att få Rian Stander att ställa upp och vittna, så att jag har ibland tvivlat på hur pass, alltså om man kunde lita på honom. Jag har också sagt till honom, hur ska jag kunna tro på vad du säger, när du inte liksom genomför det vi nu har kommit överens om, det vi ställer upp och vittnar. Så att. Men ja. Antingen är han en väldigt utstuderad lögnare, eller också så är han övertygad om att han talar sanning, och jag tycker att det är så pass mycket i det han säger, så att det förtjänar en rejäl undersökning. Det är min enda synpunkt. Här måste man bara kommentera. Jag hoppas verkligen att Ersson själv en dag förstår att det aldrig handlade om att Rian aldrig gjorde som han ville. Han blev helt enkelt hindrad att få sin amnesti och fick därför aldrig möjlighet att lägga fram alla bevis han har. Allt är stoppat av svenska myndigheter som ställt detta som krav på styret i Sydafrika för att kunna fortsätta mörklägga hela denna händelse. Det finns en magkänsla i mig som gör att jag tror att Ersson känner till detta idag, men annars behöver han verkligen få höra det. Jag vill också ställa. Är det planerat av dig att försöka nå honom på något sätt och ta en ny kontakt med honom, eller har ni kommit överens om någonting i den vägen, i den senaste kontakten? Jag har bett hans advokat, Wim Cornelius, att han ska ta kontakt med mig, att Rian Stander ska ta kontakt med mig, och jag har också faktiskt ringt till. Han har en mobiltelefon där det finns en sån där postlåda där man. Han svarar inte själv nämligen, utan han väljer själv vem han vill ringa upp. Och där har jag hälsat, bara nu för några dagar sedan, att jag vill att han ska ta kontakt med mig, eller med sin advokat om han nu vill gå igenom honom. För att, skälet till det här, det är ju det att jag har brutit vår överenskommelse om att hålla hans namn hemligt. I och med att de gick ut, det blev sån där massmediacirkus av det här, så har jag. Då gjorde jag det valet, att jag gav hans namn till den svenska polisen, och det här vill jag. Jag vill gentemot honom klara ut det här, och jag kommer naturligtvis att ta de chanser jag kan ta, att få honom att berätta. Men om jag får en sådan kontakt, så lovar jag att genast berätta det för er. Märk väl hur ordentlig, väluppfostrad och seriös Ersson är när han vill berätta för Rian att han brutit sitt tystnadslöfte på grund av allt som hänt. Det bara belägger vilken ordentlig person Ersson är. Det var tacknämligt. Det var nästa fråga annars. Jag vill också fråga dig, om du har någonting i övrigt som du tycker att jag inte har frågat om, eller någon upplysning överhuvudtaget i övrigt, om det som vi har pratat om under dagen, som du vill lämna till oss. Nej, jag kan inte komma på, alltså vad jag kan inte komma på något i hastigheten, men vad jag skulle vara väldigt nyfiken på, men där är jag inte kompetent, det skulle vara att korsbefrukta det jag har hört med vad en sån som Anders Hasselbom och andra som har, eller ni då, som har studerat vad som skedde runt självmordplatsen och det här så kallade polisspåret, och finns det. Alltså de sakerna är jag ju väldigt nyfiken på, men jag har inte forskat i det, men det är ert jobb. Ja, jag kan ju säga det, att det är ju vårt jobb att försöka utföra den här korsbefruktningen, och kan väl säga då, att vi kommer naturligtvis göra allt vad vi kan för att se om det finns några knytningar åt något håll här överhuvudtaget. Ja. Är inte detta väldigt talande? Ersson lyfter själv fram att han faktiskt vill ha lite återkoppling på allt han bidragit med, och att det kanske går att korsbefrukta hans information med andra journalister eller uppgifter runt mordplatsen. Förhörsledaren redovisar ju här att det är deras jobb att verkligen göra det också, och att de naturligtvis kommer att göra det. Om denna förhörsledare redan vet att det inte kommer att göras ett enda dugg åt Boris ännu mer utförliga uppgifter, eller om han senare blir varse om det, får han väl själv svara på. Men om det fortfarande finns ärliga poliser som blivit indragna och tystade när det gäller Palmemordet, och inte ens öppet kan styrka alla nedtystningar som omgärdat utredningen under alla år, speciellt i samband med Boris verkliga och relevanta uppgifter, så kan jag bara utgå ifrån att det är många som fortfarande lider av det.
Det är en sådan skam för hela kåren och samhället. De är satta att skydda och brottsutreda medborgarnas uppgifter och lidanden, även om de från säkerhetspolitiskt håll blivit itutade något annat. F. Avslutningsvis vill jag fråga dig om du kan minnas var du fanns fredagen den 28 februari 1986 och hur du blev underrättad om att mordet på Olof Palme hade skett i Stockholm på Sveavägen. E. Jag var då i en liten by som heter Drevdagen i norra Dalarna och höll på och gjorde reportage om livet, alltså för radion, om livet i den trakten uppe i fjällvärlden, och jag sov i en soffa hos Maskning, en kvinna som hette Maskning, och blev väckt då på morgonen utav henne med kaffe och smörgåsar, och hon var alldeles uppskakad och sa att hon hade hört på radionyheterna att Olof Palme var död. Det minns jag, det var precis vad som hände då. F. Förhöret indikterat på band efter gjorda konceptanteckningar, och jag frågar dig om det är riktigt återgivet på det sättet som du har berättat det för mig, samt avslutningen i dialogform. E. Ja, dina sammanfattningar stämmer med vad jag har velat säga, så det är helt korrekt. F. Vill du ha bandet återuppspelat för dig? E. Nej, det behövs inte. F. Därmed avslutas förhöret klockan 16.09. Luleå som ovan. Jan Svelin. Nu är det så att de anteckningar som Boris skickade in till utredningen i början av oktober finns längre ner i dokumentet. Det finns lite ytterligare information om dessa anteckningar, men i huvudsak handlar det om det som Boris fick utveckla under förhöret. Men det är viktigt att titta igenom på vilket sätt som Boris har tagit fram material till utredningen och noggrant dokumenterat vilka avsnitt som han tagit med på banden. Har man sett Boris filmer så vet man precis vilka delar han har plockat ut. Men en intressant sak är att Boris här nämner att när Boris och Dirk var och grillade så var även Rian med. Det är inte en person man får se i filmerna som visades på statstelevisionen, men att Rian var med när Dirk berättade om hur det gick till när man helt suddade ut människors liv är en viktig detalj i sammanhanget. Det framgick även i anteckningarna, men inte i filmerna, att Dirk hade skickat brevbomben med freestylen i retur, för han anade att det var något skumt, vilket innebär att den verkligen var riktad mot Dirk Koetts. Det blir även tydligt ännu en gång att Boris beskrivit Need to know chain för Palmeskenutredningen. Även en del i Boris möte med justitieministern, där han informerade om att Palme blev mördad av sydafrikanska säkerhetsagenter. Boris slänger även iväg en känga till Danielsson, som i en tidningsartikel har spekulerat i om Don Kock är en källa till Boris. Blir det inte uppenbart att Danielsson gärna vill få det till att Don Kock är källan, när de redan sedan länge vetat, haft möjlighet att bearbeta Boris information från Sydafrika, som lämnades redan 1994. Men vi behöver verkligen läsa upp och kommentera Boris avslutande ord. Det går nämligen inte att bilda sig en bättre uppfattning om Boris som person om man missar hans avslutande ord i det enorma arbete som han lagt ner på att naivt bistå Palmeskenutredningen med den kompletta beskrivningen av gärningsmännen bakom mordet. Vi läser. Till sist några ord. 1. Jag vill inte att banden, mina bandutskrifter eller texten i min anteckningsbok dyker upp utanför polishuset. Jag begär därför att de behandlas under tystnadsplikt. Jag har blivit både pressad och lockad med stora pengar för att offentliggöra mina band och anteckningar, men har sagt nej utom i några fall där jag har haft full kontroll över vad som gått ut, och utan att nämna några detaljer i min rapport. Bland annat har jag av en annan tidning fått anbud om att få en liknande roll som den Tommy Lindström haft i Sydafrika för Aftonbladet. Att en ex-hög polischef i det här läget beter sig på detta sätt anser jag vara fruktansvärt omdömeslöst. Jag var frestad att ge mig ut på privata spaningar redan hösten 1994, men valde att istället följa den linje jag har följt sedan dess. Här måste det bara kommenteras. Boris nämner alltså Tommy Lindströms bravader, där han använder X för att kunna komma in och ändra på Don Kocks uppgifter. Här märker man verkligen vem Boris är som person. 2.
När jag lämnade rapporten och hade mitt första möte med Hans Ölvebro tog jag med en god vän och polis som jag litar på, Kaj Enqvist, som en form av förhörsvittne. Jag skulle vilja ha honom med som förhörsvittne under tystnadsplikt även vid detta förhör. Det är inte för att jag misstror er utan bara för att ha en annan trovärdig person som kan intyga vad som har sagts. Jag har varit utsatt för en fullkomligt sanslös anstormning av media och andra intressen under den senaste veckan och är nu noga med att dokumentera vad jag gör och säger. Detta fullföljer Boris, eftersom Kaj är med i förhöret, den 18 oktober i Luleå. Boris fortsätter. Jag gör det här för att hjälpa till så gott jag kan i ert arbete, med att söka svaret på vem eller vilka som mördade Olof Palme. Jag är besviken att det av olika skäl tydligen tog så lång tid innan rejäla undersökningar påbörjades. Nu hoppas jag att det ska gå bra för er. Som jag sagt tidigare är min främsta rekommendation att ni samarbetar med justitieminister Dulla Omar. Honom har jag den största respekt och tilltro till. Till sist, om jag vore i era skor skulle jag omedelbart ta kontakt med Sydafrikas justitiedepartement eller sanningskommissionen och se till att Reinstander och hans eventuella bevismaterial säkras. Jag är rädd att både han och hans material kan försvinna för evigt. Här har Boris helt rätt i sina aningar. Rian fick aldrig möjlighet att få amnesti, hans uppgifter kanske inte ens finns kvar idag. Vad som möjligen har hänt Rian kommer vi komma in på senare i serien. Men finns det några som helst tveksamheter om man läser Boris egna önskemål och rekommendationer? Det är en av de mest hedersamma personer som jag stiftat bekantskap med i det digra materialet från Palmeskenutredningen. Det är till och med så att jag starkt ifrågasätter alla de som överhuvudtaget har läst hans handlingar och de uppgifter han har bidragit med, utan att ens imponeras över vilka fantastiska, trovärdiga och tillförlitliga uppgifter som Boris kommer med. Att han bara nyfiket åkte ner till Sydafrika och ställde nyfikna frågor och sedan lyfte på locket till världens största mörkläggning av ett statsministermord. Det måste bara alla ta till sig av och självkritiskt rannsaka sig själva. Det spelar alltså i detta läge ingen som helst roll vilket vapen, vilka kulor, om när paret Palme visste att de skulle gå på bio, när man har tillgång till denna konkreta och verkliga information om gärningsmännen med otroligt starka motiv att mörda vår statsminister. Det är dock med denna som vi kan börja avslöja alla andra lögner och mörkläggningar. Så enkelt är det. Men för att verkligen avsluta Boris inblandning i utredningen och det material vi har tillgång till, så finns det även ett PM som Dag Andersson har antecknat i samband med att Boris hört av sig till utredningen så sent som 2015 med anledning av att Jan Stocklassa har velat intervjua honom. Vi läser. PM. Onsdagen den 12 augusti 2015. Klockan 10:30 ringde journalisten Boris Ersson till undertecknad. Boris uppgav att han ringde i anledning av att han blivit kontaktad av en journalist vid namn Jan Stocklassa. Stocklassa uppgav att han arbetade för SVT och man höll på att göra en dokumentär om Sydafrika och om det kunde vara så att de styrande i Sydafrika låg bakom mordet på Olof Palme. Stocklassa hade vetskap om att Boris hade kännedom i ärendet och att Boris skrivit en rapport som byggde på den teori som dokumentären skulle handla om. Stocklassa ville av den anledningen intervjua Boris. Boris uppgav att han innan intervjun ville veta vilka åtgärder som vidtagits från polisens sida i anledning av den rapport han skrivit. Boris hade också blivit förhörd av personal från Palmegruppen efter man tagit del av rapporten. Boris hade också informerat Hans Ölvebro personligen om vilka kontakter han haft i Sydafrika. Vad Boris förstått resulterade hans material i att Hans Ölvebro och en åklagare besökte Sydafrika. Boris säger att han lämnade in rapporten 1994 och samma år höll man förhöret med honom. Boris uppger att hans rapport innehöll uppgifter om vem som planerat mordet och vilka gärningsmännen var. Den person som lämnade de mesta uppgifterna om detta var en sydafrikansk agent vid namn Rian Stander.
Under tiden Boris arbetade i Sydafrika blev han varnad för att ställa obekväma frågor. Han märkte också att han hela tiden var bevakad och förföljd. Hans väskor genomsöktes på hotellet när han var ute och arbetade med mera. När Boris skulle resa hem till Sverige tog han kontakt med ambassaden i Pretoria och bad dessa skicka hem väskan på diplomatiskt sätt, så att inte hans material skulle försvinna. Boris fick hjälp med detta och fick sedan hämta ut väskan på UD. På UD tog Boris kontakt med Pierre Schori som uppmanade Boris att skriva ner vilka kontakter han haft och vilken information han kommit över och lämna denna skrivelse till Palmegruppen. Pierre Schori ville inte att Boris själv skulle utreda omständigheterna kring Palmemordet. Skrivelsen resulterade i den aktuella rapport Boris överlämnade till hans Ölvebro och Palmegruppen. Boris informeras om att undertecknade inte kan delge honom vilka åtgärder Palmegruppen tagit i anledning av de uppgifter han lämnat. Detta på grund av förundersökningssekretess. Som vi tagit upp tidigare är det intressant hur allt sammanfattas, att Pierre Schori uppmanade Boris att inte själv utreda, och självklart kan inte Palmeskenutredningen överhuvudtaget lämna några uppgifter om åtgärder som vidtagits på grund av förundersökningssekretessen. Vi pratar alltså, drygt 20 år efter att Boris lämnade sin rapport, så kan han inte ens få reda på om utredningen har gjort något åt dessa, eller om de varit tacksamma för det Boris bidragit med. Det är en så total skam för hela detta land, när inte ens en person som bidragit så enormt till att få fram sanningen bakom mordet ens ska få uppskattning för det, och i alla fall få reda på om den skattefinansierade myndigheten har haft nytta av det. Hoppas att alla verkligen förstår hur viktigt det är att vi får fram sanningen kring mordet och mörkläggningen, för att ordentliga och seriösa medborgare i detta land ska få en ordentlig upprättelse för vad de bidragit med. Det finns så många nivåer i allt som behöver komma fram, så det finns ingen återvändo, nu när vi har Boris konkreta och noggranna uppgifter att hänvisa till. Det finns säkert de personer som tycker denna genomgång har varit lång och mödosam, men för de som verkligen sätter sig in i materialet så finns det fantastiskt mycket att hämta. Det är först när man verkligen förstår vad som har hänt som man kan lägga de flesta andra pusselbitar på plats. Det är också när man verkligen förstår hur avslöjande som Palmeskenutredningen har agerat i dessa kritiska situationer som man förstår hur sanningsenliga och korrekta som dessa uppgifter är. Tänk på att de i år blir 30 år gamla, eftersom det var 1994 som Boris reste ner till Sydafrika. Som ni förhoppningsvis också börjar förstå så är Boris Ersson en av våra allra bästa dokumentärfilmare i Sverige. Hans bidrag nere i Sydafrika för att både förstå den svenska insatsen i det hemliga stödet och försöka att förstå hur ett land ska kunna gå vidare efter allt fruktansvärt som hänt är helt fantastisk. Att Boris råkade hamna mitt i en svensk politisk mörkläggning när han själv bara naivt ville hjälpa till att lösa mordet på Sveriges statsminister är otroligt sorgligt i sammanhanget. Jag hoppas verkligen att Boris kan få upprättelse för det otroligt genuina arbete han genomförde under denna period. Tack så mycket Boris för vad du gjort och vem du är som person, och för att du stillat så många frågeställningar hos den svenska befolkningen när de folkvalda fortsätter sitt maktmissbruk och bedragande av sitt egna lands befolkning.